13,75, det är inte så många att skriva den här i, de, i dessa gifter. Därför att ni har redan funktioner. Men det är jätteviktigt att ni måste kunna förstå vad, in, vad innebär som finns i en funktion eller i en ekvation. Så Sarahs lopp kan beskrivas med den linjära modellen y är lika med 3000 minus 200x. Där y är antal meter till målet då Sara har sprungit i x minuter. Ange och tolka modellens k och m-värde. Vad det betyder? K-värde, den minskar 200 varje minut. 200 meter varje minut betyder det. M-värde är målet, 3000. Så anta att du är Sara. Du vill springa 3000 meter, alltså 3 kilometer. Och du tittar varje minut och du springer du meter varje minut. Jag vet inte om det är mycket eller inte. Så 200 varje minut dividerat med 60. Det är ungefär tre meter varje sekund. Det är inte så många. Tre meter varje sekund. Det är inte så många meter. Men Sara kanske är väldigt, väldigt duktig och att springa. Så är det. Så en värde, det är målet. Och k det är 200 meter per minut närmare Sara i, sin, i sitt mål. Då, om man ser det.